Hej allihopa och välkomna till Tillberga-podden. Jag är eran host Johan och vid min sida har jag vem då? Idag har du Linus Cool här som vanligt. Härligt. Hey, ja. Hej Linus. Hej Johan. Är det bra med dig? Ja, tycker jag. Det Kul. har varit en bra höst på så sätt. Fått vara frisk. Ja, och det är ju skönt att man får vara frisk. Ja. Jag håller tummarna. Hur mår du då? Bara bra tack. Ja, Bara bra. Eh, och idag gästas vi av Agnes Skure. Hallå, hallå. Hej, hallå. välkommen till Tillberga-podden. Du ska få en liten applåd. Oj, tack. Det var snällt. Välkommen. Tusen tack. Och eh, Du är ju tidigare elev på Tillberga-skolan. Stämmer bra. Och numera kan du titulera dig som artist Ja. och låtskrivare. Ja, jag, jag brukar föredra ordet rockstjärna. Eh, har jag ja, rockstjärna det, ja. det är en skön ja. titel. Mm. Jag liksom använde det när jag skulle annonsera det så här på Instagram. Och så där, att den 3 november då blir jag rockstjärna. Då är det officiellt. Ja. Det är en häftig titel, får man säga. Ja, men visst. Ja. Jag tyckte den passade. Mm. Och eh, Agnes idag, när vi spelar in det här avsnittet, då är det den 3 november år 2022. Precis. Just. Eh, för de som inte känner till det så är det ju ett mycket speciellt datum. för dig. Ja. För det är idag som din debutsingel släpps. Visst, den här omvandlingen skedde vid midnatt, ja. i sömnen då. antagligen. Mm. Ja. Ground Eat Waters. Ja, Ground Earth... Ja, earth. Oh, ursäkta, ursäkta, vi tar... <laughs> earth waters. Eh, Vilka känslor Earth Waters. Vilka känslor går igenom dig nu? när vi pratar om det? Ja, men bara, bara glädje, faktiskt. Jag hade lite så här kallsvettningar igår, Det är ju ofta så när det är någonting som man har jobbat på ett tag och sen så ska det bli offentligt. Och nu, det så här, nu ska alla kunna ta del av någonting som jag har tänkt, och sjungit och skrivit. Och så, det, är lite, det är lite blottande på något vis, men nu känns det bara bra. Jättekul. Härligt. Härligt. Men du, innan, innan vi spelar upp den här låten... För lyssnarna ska ju få en liten... liten sneak peek. En sneak peek. Vi, du har ju med dig två stycken personer här i studion, ja. som du kommer. med. <laughs> mina mina följeslagare. Mm. Sen i måndags eh, Hämtar jag upp dem på Hässle flygplats i Västerås. Det är alltså eh, Anna och Harry, hela Harry. vägen från Australien Australien. Aha. Ja, det är häftigt. Just. Och vad vi har förstått nu, nu har vi nyss presenterat oss, men eh, ni gör lite musik tillsammans va? Ja, eller de har ett eget musikprojekt som heter Malsoft. Mm. Eh, och eh, i våras, det började lite så att i våras så såg jag av en slump på Instagram att Anna var i Polen. Eh, och vi har inte umgåtts där jättemycket som vuxna, eh, även om vi har en ganska lång relation som, som brevkompisar sen tio års ålder. Men då såg jag att Anna var ute och reste i Polen och så skrev jag bara så här, men eh, vad gör du? Kom till Sverige. Vad mm. gör... Du är i Europa, men du är mm. inte här. Och hon var okej. Okay. Och så kom hon hit. Och så följde det sig så bra att vi hade bokat studietid eh, samma vecka. Så att då fick hon hänga med till studion utanför Salbohed. Eh, till Marcus Cederlöf, min producent. Mm. Ja, och sen så uh, följde sig så väl att hon uh, spelade lite bas och körde lite och gör lite allt möjligt på mina låtar. Uh, ja, inte och, just på den här första, första låten men, men på kommande singlar så kommer ja. ni få höra Anna också. Så, så på så sätt har det, det var inte planerat uh, samarbete från början utan det Nej. var en slump, du upptäckte att hon var i Polen? Ja, ja. det bara ja. blev så. Vad roligt att man kan skapa musik efter ja. sådana förutsättningar. Visst! Och nu ser man ju på dem att här, de, de märker att vi pratar om dem, men de förstår inte vad vi säger. Nej, men Det kan de ju gott göra. De kan ju sitta där och, och ja, de får undra. Sitta där då. Okay. Nej, jag bara tänkte om de ville säga någonting till, till lyssnarna. Fast då blir det ju på engelska, men det är väl många som kan det. Ja, visst. Uh. Do you to say hi? Oops. Yo. Yo. Yo! Hello! What's up sweet? What's up sweet? Ja, vi sa ju också, de, de kom ju verkligen i den här den gråaste av tiderna. Ja, ja, jag har bett om ursäkt för flera gånger. Förlåt, förlåt, förlåt mm. att det kommer i november. Mm. Sist, när Anna var här i våras då, då var det också april. Eh, vilket inte heller är en så här, den vackraste svenska månaden. Det, ser ju lite, det är lite likt som det är nu. Så här, inga, inga löv, eh, grått och regnigt. Mm. Eh, men eh, ah, äsch. De, ah, ja, äsch. De gillar det. Mm. Sverige Amen. är fantastiskt. Där är det. Men, men november kanske inte är så jättefantastiskt då, om man nu får vara lite så här, låta lite bitter. Men eh, Sverige är fantastiskt, ja. Men okay. eh, Ska vi ta och lyssna lite på en del av eh, debutsingeln? Ja, vi gör det. Här ja. kommer den. Nej. Just, tight, oh, oj, oj, nu blev det fjällknappt. En applåd. Den låten kan vara ett skämt också. Den kan vara vad nej, du vill. Nej, Absolut inte. Absolut <skratt> inte. <skratt> <skratt> är vi helt ute och cyklar, uh, eller kan man säga att låten är en slags hyllning till ett litet samhälle, typ som Tillberga? Ja, men precis. Alltså, det finns ju Just det här liksom, eh, småstaden, eh, eller man ska säga beskrivs ju väldigt ofta i musik. Uh, och jag bara... Så här, tänkte på att det är sällan det är på ett positivt sätt. och Det blir jag lite störd på, eh, för att jag tycker att det är det finaste vi har. Jag är uppvuxen i, eh, mittemellan början och Torrtuna så att jag har ju gått eh, mina första skolor i Torrtuna och sen har jag gått lite här och sen på andra håll. Liksom. Men det är liksom... Att få gå på en liten skola i ett litet samhälle där alla känner alla tycker jag är ett enormt privilegium, faktiskt. Mm. Så jag ville skriva en hyllning. Eh, ah, så i texten, då bland annat, så, så eh, sjunger jag lite så här. Eh, ja, eh, ska se om jag kan recitera <laughs> mig själv. <laughs> det blev. Men så här... Eh, I looked at names on graves, I knew them all Our town is small och Det var ju faktiskt när jag gick runt på Tårtuna kyrkogård läste på de här gravstenarna och bara de var liksom eh, hundra år gamla några av dem men det är liksom samma efternamn som mina klasskompisar hade Vet mm. jag fick en lite så här existentiell upplevelse av att allt förändras men ändå inte på något vis mm. Mm. ja det låter verkligen som <går> Tillberga också ja verkligen ja men det är liknande det är det hänger ihop tänker jag. Ja. ja. Men det som du säger, det, många gånger blir det ju så att när, när, musik och eh, småstad, mm. att, in, inte alltid men att det oftast blir så här, någon sorts så här, lite så här bittert och att det är så här, eh, som du sa, du vill ju lyfta det till något positivt. Ja, att, ja jag upplever ofta att det är så här... Eh, min hemstad är skit så jag flyttade till Stockholm och allt mm. blev bra. <låder> lite så. Mm. Eh, och jag ställer mig emot det där lite grann. Jag har liksom aktivt, eh, aktivt inte flyttat till Stockholm även fast man kanske borde. inom mm. Situationstecken. Mm. Så. Eh, För att det är där eh, de flesta bor som håller på med musik. Men jag trivs i Västerås. <låder> mm. <låder> så är det med det. <låder> Men tror du inte att det där kan ändras lite? Då? Jag tänkte så här, Med hur tiden är nu, precis som du sa. Förr var mm. det så, för, för att lyckas då to make it, då var man tvungen att bo i, i Stockholm. Mm. Eller om man bor i USA eller Australien, att man behöver bo i en storstad. Liksom. Mm. Men idag när man släpper musik som man gör, man kanske gör det liksom mer indie... Mm. Att det, det kanske inte är behovet av att flytta till en storstad kanske inte behövs. Eller vad? vad säger du? Men det är absolut mer tillgängligt, tänker jag. men sen tänker jag att liksom, majoriteten av branschen och kontakter och sånt där finns fortfarande i storstäderna. Men man får hitta sitt sätt helt enkelt att mm. göra det på. Mm. Tror du att coronapandemin på så sätt har gjort, bidragit till den förändringen lite? Att det kanske går att göra musik på sin hemmaplan och inte Jag vet inte om det är corona eller om det är liksom eh, teknisk utveckling. Eh, för att det är ju så... Alltså de flesta som håller på med musik har ju ett ljudkort så att mm. säga och kan eh, sitta och fixa eh, själva. Så därför till exempel, om jag nu ska eh, referera tillbaka till Anna och Harry som sitter här mm. så har ju de med sig sina grejer hit. De kan ju jobba vart som helst. För de har ju sina eh, prylar liksom. Så jag har lånat ut en, en eh, midi keyboard mm. bara till dem. Studion de... är mobil nu för ja, tiden. Ja men precis. Ja. De har sina datorer och sina, sitt equipment, sina mm. mickar och så vidare. Men eh, hur har du fått gå tillväga för att nå dit där du befinner dig idag med din musik? Ja, alltså just idag, idag så befinner vi verkligen i början på den här resan, tänker jag. Eh, men eh, hur långt ska vi backa det? Eh... Tortuna barnkör 2005, <tortna> ska vi <tortna> gå längre bak än så? <tortna> ja, nej, men eh, Du har varit intresserad av musik länge? Ja, ja men absolut. Jag började spela gitarr när jag var 11, 10-11 någonstans. Ehm. Ja. Är gitarren ditt huvudinstrument? Ja, jag skulle nog vilja säga det. Det är gitarr och sång, och så, men jag spelar lite piano också. Ehm. Men jag, jag är mest hemma på, på gitarr och, och piano. Jag har lite svårt så att välja. När du skriver en låt, ja. då, då använder du det av gitarren först då? Först Nästan alltid. Ja. Jag tycker den är bra att rytmisera med. Mm. Eh, ja. Så. Yes. Du, jag tänkte... Har det funnits några personer som har betytt eh, lite extra för din utveckling? Oj... Eh. Gud, jag vet. Nu känner Nu så här, Nämner man en så kommer någon annan bli sur. Mm. <laughs> Men, eh. Oj, vilken svår fråga. Det, finns, så person det finns personer. Som det det har... finns absolut personer. Ja. Eh, och nu måste jag väl säga mamma och pappa. Annars, kommer, eh... mm. <laughs> Annars blir det dålig stämning hemma. Lite jul. <laughs> det blir inga julklappar. <laughs> nej. Ja, nej, men de har alltid eh, mer eller mindre supportat eh, det, som, mm. det som jag har gjort. Så, eh... Och det är jätteviktigt att ha den uppbackningen. Absolut. Även om jag, jag har alltid har haft en vidrig självbild av att jag liksom redan är någon sorts rockstjärna. Så att när jag var liten så minns jag att så här, jag hade ett akustiskt piano hemma. Så jag minns att jag liksom, eh, tyckte att jag hade rätt att spela i tid och otid. Det ingen roll om någon satt och liksom, eh, bokförde eh, vägg i vägg. Eh, för att, det här är min konst, liksom, mm. och jag måste få, få göra det här. Men äh, ja, det, har, det har mest varit smärtfritt. Okay. Men, äh, men rent musikaliskt, då? Mm. Äh, så här, jag tänker förebilder. Som, som jag som själv har, så, lyssnar på? Ja, eller så här, så som. Som. som har hjälpt ja. till att utveckla din, ditt sound och den, liksom, den du är musikaliskt. Ja, alltså... Ähm, jag måste bara få lyfta en... Om vi pratar personer så hade vi en helt fantastisk barnkörledare när jag gick i eh, Torrtuna barnkör när jag var liten. som heter Linda. Hon heter Linda Strömberg. Mm. Och hon är en sån person som... Eh, eh, alltså jag sjunger i kören när jag, mellan åldrarna 5–10. Liksom Men hon är en sån som fortfarande sitter kvar i mig, på något vis, sen, sen dess. För att hon, Eh, sättet hon ledde vår barnkör på var så himla fint. och eh, Hon såg oss alla, eller jag upplevde mig väldigt sedd av henne. Liksom. Och eh, kunde även få någon, så här, eh, någon lite för svår stämma som egentligen var till för de stora tjejerna. Men jag fick den också för hon märkte att det funkade på något vis. Eh, och det stärkte mig otroligt liksom just i mitt självförtroende mm. som, som barn och som, som sjungande unge. Så. Mm. Linda, ja, om du lyssnar nu, ja. ta in. Visst. Ta in. Ja. visst. Och bra jobbat. Ja. Att hon såg dig. Ja, ja, men visst. När du gör musik, då, har du haft eller har du skapat en rutin som du liksom måste ja, så att säga, använda dig av för att det ska funka? Ja, ja. alltså Oftast så händer det bara, på något vis. Oftast så går det till så här att jag sitter hemma och eh, spelar på min yxa och det är liksom, mm. eh, låter mer eller mindre bra eller inte bra. Det är dagsform, <laughs> allt så. Eh, nej men Sen så eh, rafsar jag ihop nåt, eh, och sen när jag har något som är hyfsat hyfsat färdigt formmässigt och melodimässigt och lite sådär. Då um, hör jag av mig till mina kära eh, kollegor, eller mina medmusiker som är Marcus Sedelöv och Robert Nilsson eh, spelar trummor på alla låtar. Han är helt fantastisk trummis från Sala. Eh, <clears throat> så, att, så, att så började det egentligen eh, det här musikprojektet. Det var att jag bara hörde av mig till dem och sa Hej! Nu har jag skrivit låtar för första gången på flera år. Eh, vill ni spela med mig? Och så eh, hade jag tur nog att de sa ja. Mm. Och Sen så sågs vi och repade lite, och sen så eh, har Markus studion där ute då, eh, där vi även repade. Så en dag så tryckte han på räck. Och sen så eh, var det lite, lite efterarbete också. Men, men skönt att ja. ha hyfsat lokala... Eh, musiker. Jag tänker ja, på Harrison Gud. och Anna liksom, som bor i mm. Australien. Det är klart mm. som vi pratar om att man kan jobba digitalt och över gränserna men just ja. det med att komma till en studio och som du sa Sala det är ju, det är ju typ ja. hemmaplan. Ja studion ligger utanför Salbohed kan man säga men det är väldigt mm. nära. Eh, så. Och, eh, jag har ju spelat i ett, i ett annat band tidigare som heter Kett, eh, som där jag har eh, lärt mig allt höll jag på att säga. <laughs> eh, men det var ett band som jag hade från och med... Gud, nu vet inte jag vilket år vi började. Men jag tror att det är typ... Att vi kanske, Ja, men 2012 eller nåt sånt där. Mm. Precis efter jag hade slutat på Tillberga. <laughs> mm. så, eh, så träffade jag mitt band. Eh, då hette vi By The Way i några år. Och Sen bytte vi namn till Carl Cat. Eh, och eh, vi, var, eh, vi var ett gäng tjejer då som spelade... Vi kallade det för Barbie Punk mm. vår musik. Eh, och eh, var ute och spela eh, här och där, eh, överallt och ingenstans. Och eh, släppte ett album också. Eh, så så, att, så att liksom den skolningen in på något vis i hur man gör saker, det ändras ju också hela tiden eh, för att det går så snabbt. Så. Men, eh, men eh, det har verkligen liksom lärt mig, eh, ja, fostrat mig mm. på något vis. Eh, att få göra det som så himla ung. Barbie. Punk. <laughs> jag Genremässigt, då när du spelade i bandet kontra mm. den stilen du har nu. Är, är, du, är du kvar olika. i samma genre eller är det helt olika? Det är väldigt olika. Ja. Det är väldigt olika. Ja. Men jag, alltså, jag hade jätteroligt när vi höll på med Carl Men det var mer ett projekt där vi liksom var karaktärer på något vis. Så att vi, hade till, vi hade till och med liksom karaktärsnamn. Mm. Jag hette Agzy Pop. <laughs> och vi, hade liksom en, vi byggde någon sorts eh, kultur runt, runt vårt band. Så att Vi hade liksom alltid våra eh, jättegrova sminkningar och jätterosa kläder. Och an, anspelade på sån där, någon sorts liksom, eh, pop estetik eh, fast vi ville spela punk. Då, så att vi kallade det för Barbie-punk. Mm. Ja, härma en Barbie-stil på något mm. vis. Så att det skiljer sig väldigt mycket från det jag gör idag som är mer åt folk, någon sorts folkhåll. Liksom. Det var en liten fråga jag hade. Just om någon skulle fråga dig som inte hört din musik, mm. hur skulle du beskriva vilken genre? Jag vet att det är klyschigt, för det blir mycket såhär, ja. men vilken genre? Vilken typ av musik spelar du? Men förstår du frågan? så här, Vart är du någonstans, ungefär? Ja. Ja, men den är lite svår, att fråga på, eller lite svår att svara på för att det är, mina låtar är ganska spretiga. Um, så så att, eh, idag har jag då släppt eh, idag 3 november <laughs> då jag då släppt, eh, Ground Earth Waters som är en eh, väldigt folk... Den skulle jag nästan vilja kalla folkrock. Mm. Men i första december tror jag att det är, så släpper jag liksom en eh, pianoballad, typ. Eh, inte ballad, så traditionellt att den är inte, hoppas att den inte är så smörig, men, men det är liksom en helt pianobaserad låt. Eh, och i januari så kommer det en country-låt, så att det är liksom det är all over the place. så att mm. säga. Det är mm. ja, Svårt att svara på. Okay, ja, eh, nej, men, nej. men någon sorts... Jag brukar, säga, jag brukar faktiskt säga poprock eller ja. lite folkrock. Eh. Mm. Men Vad för typ av människa är du? Då? Föredrar du liksom att sitta uppe sent på kvällarna och uh, hitta inspiration, eller är du morgonbygg? Nej, men alltså, jag har så mycket fomo, eh, fear of missing out, så jag vill, jag vill aldrig sova. Jag vill vara uppe sent, eh, men jag vill heller inte missa morgontimmarna. för Jag tycker de är guld. Eh, jag vill liksom vara uppe klockan sju och titta på Nymo från början. Eller vad det nu är. Liksom. Jag vill äta frukost framför... SVT Morgonstudion de dagar som jag kan göra det. Så att det är, ja, både och. Kan man vara det? Ja, det absolut det, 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 det jag försöker nu. säga är att jag bara har konstant sömnbrist. <laughs> om jag bara backar på frågan där också om rutin. Du har ja. liksom inte så här märkt att ja, men om jag äter havregrynsgröt och går en lång promenad då mm. kommer inspirationen lättare? Ingen sån rutin du har? Nej, inte riktigt. Det är svårt att liksom bestämma när man ska vara kreativ. Utan det är mer att så här, Jag har mer märkt att det är viktigt att lämna lite luft i schemat. För att när man har mycket att göra så finns det ju Eh, då finns det ingen plats för att vara kreativ. Så att eh, ja. försöka, ha lite, eh, försöka ha lite luft i sitt schema så att man kanske har en förmiddag här och där och en eftermiddag här och där. Där man liksom har utrymme att, mm. att, att skapa. Finns det någon speciell pryl eller sak som du liksom måste ha nära dig för att den bringar tur? Eller, förstår En gitarr. gitarr. <laughs> det är typ ja. det. Ingen liten lite maskot eller något Nej, ingen liten maskot. I wish att det fanns en liten, ett hemligt recept på hur det alltid kunde funka. Vi har ju snuddat på att du gick på Tillbergsskolan, men ja. det vart väl bara ett år va? Ja, precis. Du gick i sjuan. Ja. Mm. Alltså, nu hade ni redan förberett så fint, där. men jag rotade mm. faktiskt fram igår mitt, eh, mitt individuella skolfoto <laughs> från eh, samma, samma tid, från just skolan. 2011. Där ser man. 2011. Samma lilla tjej, ja. ja, ja. Det är det. <laughs> mm. Nu kan inte tittarna, eller lyssnarna, tittarna. Nu kan inte lyssnarna, se bilden men ja, en viss likhet är det ju. <laughs> ja, Några år yngre, men... Ja. Visste den här tio år yngre Agnes vad hon ville göra? Ja men alltså jag tror att, jag tror att det som jag håller på med nu vilket är att göra någon sorts solo singe, songwriter projekt är nog närmare eh, det som den där eh, 13-åriga Agnes hade tänkt sig. Eh, sen, jag tycker att det är kul att eh, hålla på med alla sorters projekt. Så. Eh, men, men då var jag väldigt mycket inne i liksom jag, hade liksom, jag lyssnade mycket på Bon Iver, hur de, så som han lät då. Vilket var mycket liksom gitarrbaserat. Jag lyssnade mycket på First Aid Kit, var liksom nya. det var nya. Jag lyssnade mycket på sån singer-songwriter-folkig musik då och ville väl göra det själv. Men jag är jätteglad att jag fick göra en annan resa emellan. Jag kommer säkert göra annan musik någon annan gång. Liksom. Mm. Så. Men ska jag beskriva hur bilden ser ut? Ja, men gör Det Det är en grej som är väldigt karaktäristisk som jag tänker på. Um, och det är de här tunna, ursäkta, jävla <laughs> de var, som de alla var inne hade. Då. De var inne då. Mm. Uh, och det var så här, uh, Jag minns att jag kom till min frisör som bara – nej, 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 så där gör man inte. Jag hade liksom köpt någon liten... Uh, så här, inte kniv, men det var liksom som en kniv. Och sen så körde jag bara så som jag tänkte. Och så som alla andra trettonåriga tjejer gjorde. Vilket var från alla håll och kanter. Så att istället för att liksom... Istället för att liksom göra det underifrån så att man får lite mer ögonlock ja. liksom så ser det uppifrån. Jättekonstigt! Ut. Mm. Ja. Så nu till alla men. som lyssnar, unga ja. tjejer, ja. Ja. ge fan i att noppra ögonbrynen. Ja, ge fan i kniven! Ja, <laughs> Låt den vara. Förstör inte de där fina ögonbrynen. tänkt tänkte tillbära skolan ett år, men minns du, mm. eller finns det någon lärare som, du, som stack ut? som du minns? Alltså jag, jag tyckte väldigt mycket om en, en kvinna som heter Lillemor. Jag tror tyvärr att hon har gått bort för några år sedan. Mm. Men hon var spansklärare när jag gick här. Eh, hon kallades för Lille. Hon tyckte jag var jätte, jätte, jätte jättegod. Eh, Lärde ja. du dig spanska? Då? Hola! Hola. <laughs> Un poco. Una <laughs> ja. cerveza? Ja, visst. <laughs> Ja. <laughs> men, vad minns du bäst från den, det året? Då? Alltså från skoltiden? Men Det var nog eh, att forma sitt kompisgäng på något vis. Jag har ju liksom kompisar från den tiden som jag fortfarande umgås med. Eh, och sen vissa som jag kanske inte umgås med så mycket längre men som man har lite kontakt där Men, men, men just, den, just den grejen, att komma till en större skola och vara en del av ett tjejgäng. Det var liksom... ja i, på så var vi tolv personer i hela vår årskull. Liksom. Mm. Eh, så att, så att Det tyckte jag var jättekul. Eh, en av mina bästa kompisar idag, är eh, Adrienne Waltersson, shout hon, eh, hon och jag lärde känna varandra faktiskt här, i den här byggnaden. Eh, nu kanske jag är en jättedålig förebild men vi bondade över att vi skolkade från idrotten ihop, och gick till... <laughs> Ja, det får ni klippa bort ah, nej, om det är ah, opassande. Nej, nej. <laughs> <laughs> men det var liksom så vi började prata med varandra. För hon kom från skolan och jag kom från Tortuna och så eh, gick vi inte i samma klass eller nåt sånt. Eh, men, men vi sågs här och sen så, ah, ja, ni får gå en promenad för att ni, ja, mm. var det nu var. Ni har glömt sen, kläderna. Ja, precis. Igen. Igen, ja. Och men... sen så gick vi till restaurangträffen, <laughs> <laughs> käkade lunch, <laughs> ja, Käka Och polare. Ja, Exakt, ja. men det var verkligen det, så. Den är sig kan ska jag <laughs> säga. Om, du, om ja. du inte har varit där. Träffen. På, oh, men ja. gud, det kanske måste bli en, en nostalgilunch. Nostalgi du får ta på Harrison och träffen. Anna till träffen. Ja, och, <laughs> <laughs> men, eh, <köp. laughs> hur, kom, hur kom det så att det bara blev ett år? då? Till eh, av skolan? Ja, men Det var alltså, Det året, när vi skulle börja åttan så öppnade Internationella Engelska Skolan. Och Jag eh, ja, tyckte att det var så himla kul. Och, Prata engelska och skriva på engelska till Anna till exempel. Mm. Eh, och så vidare och så vidare. Så att då, eh, då var vi faktiskt eh, ett gäng, eh, ett gäng, ett kompisgäng som, som bytte dit. som öppnade på Eriksborg då. Eh, ja. Ja, det ligger ju kvar där, ja precis Så engelska var ett favoritämne för dig? Ja, ja, men lite så. Inte idrott? <laughs> <laughs> men sen att det, kändes lite så här, det kändes lite coolt och lite speciellt. Eh, och när, vi, när vi gick där så var vi var liksom första, eh, första gänget. Som, som, vi var andra klassen som gick ut nian där. Då. Eh, men började liksom från början. Så då var engelska en väldigt liten skola. Eh, så. Eh, så jag kan inte uttala mig om hur det är där idag. Jag tror att den har vuxit väldigt mycket och väldigt snabbt. Men, men det var bra när vi gick där. och det var... Eh, Lika, lika litet och mysigt som, som i tortuna tillberga så mm. Men att du och Anna har haft kontakt sen dess... Det var alltså fysiska brev ni satt och skrev för hand, Som ni skickade? Du, det var nog både och, tror jag. Ja. Jag tror att vi mejlade mycket också. Jag minns att jag hade minns att eh, Min första mejladress var en sån som, som typ pappa hade gjort. <laughs> som var så här, Agnes.Eriksson723.com så, liksom, mm -hmm. så, Sådana som inte finns längre idag. Eh, eh, men, men Så det var nog både och. Vi hade, liksom, vi hade både musiken gemensamt, eh, men även hästarna. Liksom. Jag, eh, jag höll på med hästar och Anna höll på med hästar. Och, eh, vi, hade liksom, vi bondade på, på alla plan. Så, på något vis. Mm. Kul, verkligen. Ja. Hängde du någonting på fritidsgården efter skoltiden? Ja, lite grann. Vet ni att Jag hittade en bild från det också. Jag kanske kan titta den, om jag, om jag är lite smidig. Eh, det är dock en, en bild när jag gör en jätteful grimage bredvid min kära kompis Vendela. Eh, ja, man är 13 och man är för cool för att bara se vanlig ut på en bild. Mm. så att det är liksom Hela ansiktet där. Är men, men jag hittade en bild och jag var så himla glad. Att Låt jag hittade oss den. se! Jag Lle, blev se, du, blev du lite nostalgisk när du kom in i Tillberg och gick mot byggnaden? igen? Ja, ja. väldigt. Jag var till och med tvungen att ta en bild utanför. Ja, vi såg att ni ja. stannade upp där och tog lite, tog lite bilder. Men ja, någon ledare vi... då, då från, från tiden på gården? om du minns? Gud, jag är så himla dålig på namn. Men jag minns att vi... Eh... Det var någon som spelade musik här, det minns jag. Och som, mm. som uppmuntrade. Och som var så här. Eh, Agnes, du spelar ju. Ta en gitarr. Eh. Det låter som Stefan. Stefan ja, Pettersson. Det var det, det är ju säkert. Tidigare samordnaren. Ja, mm. det var det säkert. Eh, men, men här hängde vi en hel del faktiskt. Eh, mm. Jag tänkte även på det att... Så här, eh, både simhallen och eh, sporthallen har man också hängt mycket i. Mm. Eh, jag har haft en massa, massa, massa badkalas här mm, i, mm. i badhuset eh, när jag var liten. Så. Allting så är så likt. Ja, men ändå inte. Vi, jag fick ju gå och kika nu ja. innan vi började spela in. Eh, och Det var så jättefint och eh, fräscht ut. Mm. Ja, det, har ja. lite, det har hänt ja, absolut ja. absolut Jättekul. Och det är nog viktigt ska... också att eh, lite färger kan göra mycket. Ja, oh, gud ja. Verkligen. Ja, badet fick sig en liten uppfräschning. Mm. Jag minns att, ä, att höjdpunkten på året var någon... Var den in, minns jag det rätt? Om det brukade vara, kanske fortfarande, någon innebandycup under Lucia. Typ. Jag tror tyvärr inte den är aktiv längre. Nej. Men den, ja, det, känner, vi ja. har ju sett, på, det står ju jättemycket pokaler ja. mm. uppradade där skolan har vunnit mm. de turneringarna. Så. Så. Just det minns jag. Mm. Att det, var så här, det, var, det var extra kul, för att då mm. var alla här. Eh, I alla åldrar. Liksom, att det var. Men Kul ändå att eh, du har varit här, ja. både på skolan och fritidsgården och nu sitter du här i vår podd. Ja, Jättekul! Yeah, alltså det, det Tack för att jag får vara här ja, men kul att du ville komma Hur ser relationen nu till Tillberga idag då? Eller, vad har du för relation till Tillberga, om du har någon relation ja men Det är klart jag har relation till Tillberga. Eh, så, eh, jag, jag är här ibland, jag brukar plocka solrosor på somrarna. Har lite släktingar som odlar eh, solrosor här. Nu tappar jag, gud vad heter det? Eh, andra sidan järnvägen härifrån. Och sen, mm. eh, ja, det är på liksom första gärdet eh, första på höger sida. Frågetecken, är så dålig på Aa. höger vänster så jag dubbelkolla. höger va? Ja men du tänker, borta, är det borta vid kvarnen? <clears throat> Där har de ju solrosor. Jag tror jag vet var du är någonstans. Ja. Det var väl i, I år var det väl, om man köpte så gick eh, pengarna till Ukraina. Till barn, nej, till Barncancerfonden. Barncancerfonden, ja. Har ja. de kört två år i rad. Det är säkert ingen tillbörjarbo som har missat det. Men, men, men tips, det kommer säkert eh, ske fler somrar. Eh, så att, eh, på senare tid så har jag mest plockat solrosor. I mm. Trevligt. Ja, eh, men i somras var jag även här och spelade med eh, min bror Henrik har en, en trio som heter Trio med CP. Eh, som var och spelade på... Vi hade en, eh, jobbade för Västmanlands musiken eh, under några veckor eh, i somras och så var vi ute och spelade på äldreboenden runt om hela Västmanland. Eh, då var jag superglad när jag såg att vi skulle åka till Tillberga. Så då var vi faktiskt här på, och spelade på eh, Rallarrosen. Mm. Ja. Lustigt, för min nästa fråga var hur stor är chansen att Tillbergaborna <laughs> får uppleva dig <det> live? <laughs> ja, men... Eh, det kan väl hända. Ja. Det kan vi väl här Nu sitter vi ju här, men mm. vem vet framöver? Vi arrangerar ju mycket saker för ungdomar, barn, ja. och äldre, och vuxna och för alla i samhället. Så Det vore ju jättekul om vi kunde lyckas boka in dig Visst. någon gång framöver. Visst, Vi kanske ska passa på att göra det medan vi har eh, världens bästa förband. Från Australien här. Mm -hmm. Mm -hmm. Oh. Mm -hmm. <laughs> Lyssnar du Anders? Mm. Men hur var det, Anna spelade, eller Anna spelar bas? Ja, hon, de, när de spelar live så, så eh, har de trummor, gitarr, sång och mm. eh, förmodligen lite backing track. Men Harry ja. vilket instrument har vi? Yeah, drums. <laughs> ja, hon drums. Och bass med händerna yeah. okay. Bra bandnamn. Ja. Drums and bass. <laughs> Drums and bass, that's a genre. Mm. Men nu har vi varit inne och snudda på den. eller uh -huh. Vi har ju faktiskt... Så här, vilken ålder du fick intresse för musiken. Då. Men då kan man säga att du, du har haft det hela i princip hela ditt liv. Då. Musik har alltid var det närvarande. Från tidig ålder. Ja, alltså jag har aldrig reflekterat över det. Men mm. min, min mamma brukar säga att... Jag och min bror... Ni vet de här Maja sångerna Som mm. handlar om olika blommor. De brukar säga att vi liksom rabblade dem, sjöng dem, liksom A till Ö varje gång jag hade gäster hemma när vi var ganska små. Så, att, så att jag antar att det är liksom, Men det, det har varit ganska eh, avdramatiserat för mig på något vis. Det har, liksom bara varit, det har inte varit såhär, åh oh, jag är en musiktjej, utan, utan jag är en tjeja. Men så håller jag också på med musik. Alltså, mm, förstår mm, ni vad jag menar? Mm. Ja, men Äm, du, har, det, att, du har bara varit naturligt. Alltså, musiken har funnits ja, ja. utan att du har tänkt på det. Ja, som att ja. man äter frukost på morgonen. Ja. Liksom. Och själva gitarren då, jag måste fråga, kom den också så här tidigt? Att du satt och, är du autodidakt? Alltså har du lärt dig själv? Ja, Eller? för det mesta. Så eh, Jag tog ett par gitarrlektioner där någonstans när jag var typ 13. Men, mm. men annars så eh, har jag lärt mig mycket. Mm det mesta liksom på egen hand och kollat på Youtube och googlat. Alltså det gör jag faktiskt fortfarande ibland om det är ett eh, ackord med, med jättefina färgningar som jag inte vet hur man spelar så mm. slår jag snabbt snabb googling. Hur ser det här ut? Och sen, ja ah, det lät fint när man ska testa liksom, lite olika. Olika i... stämningar och sådär. Mm. Ja, men ibland så spelar jag också utan att veta exakt vad det är för, liksom, om man sitter och testar olika sound så kan det vara liksom att jag jag har skrivit en låt och sen så här, men just det, nu har jag lagt det så här, vad blir det för ackord? Och så måste jag tänka efterhand, jo men det är de här tonerna så det blir det här kodet med den här i basen och alltså så vidare. Mm. Men på tal om gitarr så ser jag att ni har en kort hängandes på väggen och jag tror faktiskt att det är exakt ja. en likadan som jag har hemma som är min första gitarr. Min första liksom egna gitarr. 995 musikbussen mm. 2010, typ. en bra första gitarr. En bra <laughs> gitarr att ha här på klubb och gård. Ja. Och lära sig spela. Ja. Men med det sagt då, apropå gitarr, vad spelar du på för gitarr nu då? Ähm, inte ja, en kort va? Jo, det är faktiskt fortfarande ja. den, den när jag skriver Aha. hemma. För att jag har inte råd att köpa en ny. Okay. Det är fortfarande 995-kronorsgitarren från, <laughs> ja. från musikbörsen. Så. Ja. Mm. Min farmor köpte den till mig när jag var jag minns liksom den, den grejen, att åka in till stan och köpa en gitarr. och Det var så liksom... Var så här, nu händer det, nu händer det! Nu ska mm. jag få en, det, var också, det var väldigt inne liksom, med en stålsträngad gitarr. Jag mm. hade, det, var liksom, det var en högre status på det, på något vis, än vad det var men det lånsträngade eh, Så, att, eh, så det, jag tyckte det var väldigt häftigt att jag skulle få en stålsträngad gitarr. Eh, och så hade jag en kompis som... Jag vet inte om hon köpte den före eller efter mig. det kommer jag inte ihåg, Men hon hade en precis likadan. Så vi brukade, sitta och försöka lära oss lite tillsammans. Mm. Jenny Suvakov, måste säga hennes namn också. Shout Shout out. Ja, det var vi som satt och försökte spela Taylor Swift tillsammans <laughs> under Tillberga-tiden. Ja, hon det... är fortfarande lika poppis. Hon släppte nytt Swift. album nu, hon var 60 ja, miljoner ja. lyssnade det är galet. Ja. Men det var, det var en annan Taylor Swift som vi lyssnade på då. Det mm. var, hon, hon hade en låt som vi brukade spela som gick typ så här. When you're 15 and somebody tells you to love you You gotta believe them Och Jag minns att vi bara, ja det här är så vi, vi var mm. typ 13. Uh, ja. Du har ju din kort hemma som du skriver ja. låtarna. Hur ser, när, när du går in i studion då spelar spelar du, inte på nej, men du spelar gitarren själv eller låter du någon annan spela gitarren och du ägnar dig åt sången? Eller hur funkar själva inspelningen? Vill du gärna vara den som också spelar in gitarren? Ja, nej, jag spelar ja. äh, gitarren. Mm. Äh, mm. Markus, äh, min producent, gör lite pålägg och sånt där äh, och har kanske lagt någon annan, någon liten gitarrslinga här och där. Men... men Nej det är jag som... Mm. Eh, så. Yes. Och då brukar jag även spela på hans gitarr som är min eh, drömgitarr, din Takamine. Ett eh, ja, japanskt gitarrmärke som låter helt fantastiskt. Som kostar mer än 995 kronor. Ja, tyvärr. Mm. tyvärr. Mm. Mm. Du nämnde ju din pianoballad där, som skulle ja. komma i december. Ja. Eh, det är det du själv som spelar pianot? Ja, precis. Vilka andra instrument behärskar du förutom gitarr och piano? Oj, eh, Behärskar och behärskar. <laughs> Nej, men det där går i perioder för mig. Ibland så får jag eh, en knäpp. Och så tänker jag, jag minns, någon gång i gymnasiet Så eh, fick jag en knäpp och tänkte att nu ska jag lära mig spela saxofon. Eh, och så hittade jag en saxofon på Blocket eh, i typ Katrineholm. Jag hade precis tagit körkort, om ens det. Eh, eller om det var min kompis som körde, jag kommer inte ihåg. Men så, så körde vi till Katrineholm, hämtade den och sen så höll jag på och tränade liksom intensivt i typ två, tre veckor, månader, vet inte ens. Och tänkte att nu är det här min grej. Och sen så tröttnade jag och sen så eh, har jag inte rört den sen dess. Så jag kan absolut inte säga att jag kan spela saxofon för det är väldigt mycket en färskvara. Men, men jag kunde spela några toner på saxofon för några år sedan Alltså lite mm. så. Jag har många sådana. Jag har liksom... Jag eh, har en mandolin som hänger på väggen. Som, mm. amen, alltså, jag skulle inte säga att jag kan spela mandolin men jag kan spela lite ackord ibland. Så sitter jag och leker med den. Så, men, så, ja. så det är viktigt att punktera. behärska mm. eller bemästra. Ja, behärska, ja, precis. det är såhär, ja jag kan spela några ackord. Bemästra, ja. det är Jag annan. vet inte om jag bemästrar något instrument så jag kan säga att nu har jag bemästrat mm. gitarren eller. Mm. Men... Men, ja, men jag tycker det är kul att och, och leka med musik. Och, ja, jag är inte så bra på liksom att, att plugga, att så här ska man göra. Så att jag, är väldigt mycket, jag gör väldigt mycket innan jag vet vad jag gör. Och Sen så ja, får, får man lära sig av det på något vis. Mm. Det finns väl ingen låt där det är en saxofon med som man mår dåligt av. Det är ju en bra feeling när man hör det. Ja, men tyvärr har inte jag någon sax på mina låtar. Nej, men det... <laughs> inte sagt. än, nej, kanske, kanske, kommer. kanske kommer. Kanske får en knäpp igen och <laughs> tar upp det. Ja, det, här, nu, det känns som att den här frågan har vi ju lite fått, ja. eller hade du någon nej, annan? Nej, men hon har ju nämnt ett band, men jag vet ju att du, ja. du var involverad i ett till va? Punkband eller rockband. Vad tänker du på då? Ja. Eller tänker du ja, på tänker sessions? Du nu, Linus? Ja. Ja. Right Girls Sessions, ja. precis. Det var en session sessionhelg eh, 2017. Det eh, var med i ett projekt eh, som drivs av den eminente eh, legendaren Janon Rosen som är en riktig sån eh, toppen, toppen person. Superbra som projektledare också. Eh, nej men det var en, en helg där hon samlade eh, ett gäng kvinnliga punkmusiker i en jättefin studio i Stockholm som heter Riksmixningsverket där vi skrev och spelade in en hel platta. Jag kan inte säga att jag bidragit jättemycket till skrivandet av de låtarna för vissa hade liksom med sig lite halv, halvvärdiga idéer och sånt men, men det var jättekul att få vara med och spela och arra lite och sådär, och träffa en massa goa människor. Jättekul. Jätte hur kommer man i kontakt med den typen av musikmänniskor eller profiler? Var du tvungen att göra någon audition? Eller hur, hur funkar det? Nej, alltså Janan och, och jag hade träffats lite via, via scenen så att säga. Ja. Ehm, och så hörde hon av sig när hon planerade det här projektet då, och eh, frågade om jag ville vara med. Så var det med det. Mm. Det är häftigt. Hur ja. kontakter kan knytas på det sättet. Ja, absolut. Ja, men precis. Det var band det, där. Men jag tänkte på det här med... Vi var ju lite inne och pratade om så här idoler och förebilder. och så. Men nu tänker jag så här, rent musikaliskt... Den som har någon sån här favoritartist eh, eller grupp som verkligen är så här, husgudarna? Ursäkta, jag ska bara hosta ur mig. Det är ingen fara. Det är ingen fara. Men jag älskar Joni Mitchell. Älskar, älskar, älskar. Det är en sån som... Eh, jag återkommer till eh, Och Det var något speciellt när... Eh, jag fick hennes skiva Court and Spark på vinyl i julklapp för ett par år sedan. Och eh, Det är... Ah, jag vet inte om det är, liksom att det är just den plattan eller vad det är. men det är just någonting att lyssna på den i... Jag en ganska, har en ganska fin högtalare eh, hemma. Eh, och sen när det går via liksom, vinylspelaren, det är så organiskt och det känns liksom som att... Så här, är det här ens musik? Eller är det här liksom bara eh, naturljud? Det blir det men det är inte det är inte att det är naturljud för skivan. Men det känns så himla rätt bara. Mm. I mina öron. När du säger vinyl, det här organiska ljudet som det faktiskt mm. blir av att lyssna på en vinyl. Jag tänker när du ska släppa, nu du släppte det på Spotify. Och Då yes. är det ju, ja, komprimerat ljud. Men har du någon plan på att så här, ja, jag skulle vilja fysiskt släppa ett album på vinyl? Ja jättegärna. Det är helt och hållet en kostnadsfråga <här> faktiskt. Så att jag är jättesugen på att göra en platta i framtiden som jag kan släppa fysiskt. Mm. Jag tycker det själv jag tycker själv att det är väldigt kul och, eh, att shoppa vinyl. Mm. Ja, vinylen har ju fått ett uppsving. Ja, verkligen. Som du säger, det blir ju ett helt annat ljud. Men eh, dagens generation, det är inte många som investerar i en vinylspelare. Mm. Jo, men det tror jag nog. Men jag tror att det, är lite mer liksom, det blir lite mer en subkultur. Att så här, mm. Jag gillar musik, så jag har en skivspelare. Eller, eller så. Men... Eh, Ah, ja, jag, jag gillar också att ha något fysiskt att hålla i. Um, och det är väl lite liksom, nackdelen med eh, musik annars. Att, eh, ibland så känns det svårt att fatta att den finns för att den, den ligger liksom, mm. i ett moln <laughs> någonstans. Mm. Så. Mm. Men eh, eh, skriver en bok så eh, Många som skriver e-böcker också. Men, men eh, Det bara, skulle vara skönt att ha någonting att hålla i för mm. att känna att så här, det finns. på riktigt. Mm. Jag pratade med min, en utav mina arbetskollegor- som också håller på med musik. Mm. Vi pratade lite om så här det här med att släppa. han har släppt sina demos på kassettband bara mm. för att just det här att jag vill ha något fysiskt. Precis. Då började Vi prata om så här, men att cd en dog. Ju, men jag ändå så här, jag mm. tror ändå till och med att cd kan komma tillbaka också- som en grej, att man samlar och man har någonting- att hålla i och spela. Alltså för se Säkert. Det, ja. Jag tror den behöver ett par år till dock. Ja, Absolut, det tror jag med. Men ja. det var häftigt att han nu har släppt kassettband. Och Det är samma sak ja. där. Så här. Ja, då får man skaffa sig en kassettbandspelare om man ska lyssna på, på demon. För Sen ka... släppte han den också på Spotify. Men ändå men för att ha den fysiskt. Ja. Eh, nej men alltså just, just kassetten, eh, den är rätt trendig på nåt vis. Eh, eller så, så är det så att så här, om du har kassett så kommer en kassettsamlare att köpa en om du har en. För att det är fortfarande upplevande att det är ganska ovanligt att, att liksom artister och band erbjuder det vid sitt mm. Merchbord. Mm. så bord Då kanske man kan lyckas sälja sin musik till någon som annars inte hade köpt den. Förstår ni vad jag menar? Mm. Ja, så. Jag vet när jag var på en konsert... På, jag såg Alice pheeby som en sydafrikansk tjej, tror jag. Hon har också hållit på mycket i Tyskland. Så. Men hon spelade på Slaktkyrkan i Stockholm i våras. Och då hade hon just eh, kassetter, <kör> bland annat. Och, även andra. Och Jag har ingen kassettspelare själv, men då vet jag att... Så här, hmm, Marcus, min present, mm. han, gillar, han liksom lyssnar en del på kassett. Jag köper den till honom. Så, så, jag, så jag tror att det liksom är mer en... Det kan vara en sån mm. grej. Liksom. Mm. Och som du säger, det är någonting fysiskt, omkring, mm. vilket ja, det är kul. Ja det är kul. Ja, det blev ett sidospår där när du nämnde ja, vinyler. Mm. Fascinerande tycker jag att eh, kassettband fortfarande, Alltså att man kan tillverka musik mm. ja, men det på det, går det sättet. Ju, ja, det blir så här, allting går i cykler, det blir så här, retro blir inne på något ja, sätt. Ja, men verkligen. Så att, ja, det, är häftigt. det blir liksom en liten nisch eller en subkultur. Eller? Ja. Mm. ja, visst eh, Ja eller jag kan ta den. Nu eh, vi pratar om musiken och sådär. Mm. Mm. Men annars, då, din arbetssituation. Eh, vi har förstått att du eh, håller till i Hammar. Ja, precis. Vad <laughs> du gör Agnes när du inte gör musik? då? Eh, jag jobbar som musikterapeut och kulturskolelärare på Kulturskolan i Halsta. Så att jag har... Eh, eh, jag har eh, dels musikterapi och dels eh, lite annan individuell anpassad musik. Eh, jobbar mycket mot eh, grundsärskolan. Eller, jag håller på att byta namn till anpassad grundskola. Så. så det är superkul. Så Jag gör lite det och så gör jag gör lite andra grejer. Jag håller på att eh, frilansa lite. Igår så var jag och jobbade i Eskilstuna och som lärare för nya musikterapeuter. Eh, eh, som eh, går en utbildning där. Då. Så att, ja. Jag gör lite det och lite mm. det och lite det. Och så trivs rätt bra med det, att ha olika saker att eh, fördriva tiden med. Jag mm. blir ganska lätt rastlös. Så. Jag blir nyfiken, mm. vad innebär mm. musikterapi? Alltså en sån lektion. Alltså där har vi ett helt avsnitt. Vi kanske ska ha ett så här med Agnes Eriksson, musikterapeut också. Mm. Men, äh, för någon som inte är lika musikkunnig som mm. Johan och dig, Agnes, mm. äh, är det typ som att du lär ut hur man ska tänka för att inte bli nervös på scen? Är det typ Nej. så? Terapi? Nej. Nej. Eh, och, eh, det känns, ibland kan man känna sig lite petig med orden. Så där, men ett viktigt nyckelord eh, är att, eh, just att lära ut håller vi inte på med. För Nej. det är undervisning. Eh, men i musik, musikterapin ska vara kravlös. Liksom. Men jag håller på med en metod som heter funktionsinriktad musikterapi. Som förkortas FMT som används på olika sätt inom eh, skolan och vården och eh, inom äldrevården och eh, sådär. Eh, vilket innebär att man jobbar med kroppens funktioner med musiken som verktyg. Eh, så att, eh, ja det är lite svårt att förklara kortfattat. Men, mm, eh, förstår. Ja. Ja. Har du några andra intressen utöver musiken? Eh, ja, massor höll säga. Du nämnde häst. Ja, nej men jag, jag håller inte på med hästar längre men jag älskar hästar. Eh, tar varje chans jag får, höll jag på att säga. Jag har en, eh, en Tillbergabo som eh, heter Sofia Martinsson, hej hej. Eh, som har varit hästtjej eh, i vårt stall i tusen år. Alltså, eh, hon är ju vuxen nu men, men sen hon var tonåring som har varit med och eh, tagit hand om våra hästar och sådär. Nu har inte vi några ponnysar kvar eh, ute på gården men eh, hon har köpt egna hästar som hon har kvar där ute. Så, att, så att ibland så är hon så himla snäll och lånar ut eh, sin islandshäst till mig. Så brukar jag ta en liten tur. Ja. Men annars så gillar jag att laga mat. tycker jag är väldigt roligt. Eh, gillar att pyssla med mitt hem. Eh. Ja. Inredning? In, ja, kanske man kan säga. Gå på loppis och måla om en byrå. Och, och kanske sy ett kuddfodral. Greja liksom, mm. tycker jag är kul. Mm. För att vara kreativ. Mm. Visst. Som i musiken. Ja, ja precis. precis. Eh, ja, jag tänkte så här. Är det dags? Det, ja, snart. <laughs> Nej, snart är dags. Vi brukar avsluta med så här fem ja. snabba, men jag tänkte right. så här, eh, fråga lite och kolla ja. var du står eh, med musiken och vad du ja. väljer. Okej, okay. spännande. då mm. kör vi. Om jag säger så här. Ryan Adams eller Brian Adams? Oj, jag vet inte ens vem den första är. Okej, nu, nu, nu gick mitt hjärta <laughs> Och förlåt, sönder lite. Förlåt, jag vet att den andra gjorde ledmotivet till den här barnfilmen Spirit. Det är min relation till Brian visst? Ja. Ja, visst, Och Summer of 69? <laughs> ja. Okay. Så, du hade, ja. Okay, så, så Ryan, himla... Ryan Adams du har du har aldrig hört? men Jag är så himla ung, ah, okay. ni? jag är okay. bara 24. <laughs> Ja, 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 nej, nej, okay. Så, ja, då blev det Brian då eller? Ja, ja Brian Adams 'Spirit' ja, right. är en jättebra film. Då kanske jag får rekommendera Ryan Adams, in ja. och lyssna på honom. Have you guys heard Ryan Adams? <laughs> no. no? Okay. We'll listen to it in the car home. Yeah, do that. Okej, okay, om jag säger Tom Petty eller Tom Jones? Åh oh, gud vad jag skäms nu över min okunskap, <laughs> jag tänker att de är samma. <laughs> Inte riktigt. <laughs> okay, men om ni, om ni, kan ni specificera? Vem, va, okay, sjung lite av Tom, Tom Petty. Tom Petty and the Heartbreakers, du vet, ah. Into the Great Wide Open, Free Fallin'... Okay. Oh. Free, free ja, fallin'. den känner free fallin' Tom Jones, jag kan inga låtar låta så. man, men Tjuren från Wales... Han var stor på 60-talet. Min ah. pappa lyssnade mycket på Tom Jones. Ja, men uh. Jag gillar 60-talsmusik, så att, då säger jag Tom Jones. Mm. <laughs> Bila i frid, Tom Petty. Han har ju gått bort men han har gjort många bra låtar. Tom Petty and the Heartbreakers. Om jag säger så här då, Rick Astley eller Rick Ross? Alltså, Rick Astley är ju god Han är god Han är god Ja. Jag vet inte om han håller på längre, men... Hoppas. Han var ju stor på 80-talet och då var inte han mer än typ 17, 18. Nej. Alltså, fantastiska danssteg. Ja. En mm. liten man with san, a big coat. Ja. Sann inspiration mm. för oss alla. Nästa är en favorit mm. för mig. Nu, men... kom, nu kommer någon som ni var inne och snudda på tidigare, i alla fall Oj. du. tror jag. Men, mm. och En Australien-reference. Okay. Bon Jovi eller Bon Iver? Nej, men alltså, du fattar inte hur laddat det här är för mig. Jag kan inte <laughs> okay. välja, jag Nej. älskar båda ja. på olika sätt. <laughs> ja. alltså, är det karaoke ikväll? Mm. då väljer jag Bon Jovi. Alla dagar i veckan. Alltså jag älskar det, det. är så liksom töntigt underbart. Jag mm. älskar I'm a cowboy, I'm mm. Och right. oh, liksom living on a pray. Det, det är mitt go to karaoke. Ja. Ja, alltså det är verkligen... Kanske bättre för partystämningen och mm. köra lite Bon Jovi. Bon Iver, det blir lite så här, uh, ja Får ja. jag säga båda? Alltså det här var verkligen, det är som att ni har studerat mig för det här är mina absoluta favoriter. Jag skrev faktiskt ner de här fem minuterna du kom. Det är, ja. Ja. Men har, du, har du sett Bon Jovi live? Inte Bon Jovi, men Bon Iver, mm. eh, Flera gånger faktiskt. Wow. Eh, ja, vi åkte och såg dem i, eh, eller honom i, ja, i London eh, 2017. Och det är en, sån där, en av de bästa konserterna jag varit på. Och jag gillar inte att gå på konserter så mycket, så det var verkligen en upplevelse. Var i London? Ja. Uh, gud, vad... Do you remember the name of the venue that we spoke about yesterday? <laughs> the Aventum... Yeah. Apollo Aventum. Mm. Uh, det är en sån här gammal teater. Uh, och då var den <clears throat> var såklart fullsatt. Han körde liksom fem kvällar i rad i London. Och En jättevacker gammal teater. Uh, men vi hade ståplatser, uh, så att vi hamnade liksom högst upp och längst bak. Men där såg man allra, allra bäst, mm. tycker jag. Mm. Eh, och man kunde... liksom men det, fanns lite, det fanns lite plats att röra sig runt på. Och man kunde kuta till baren, Och ta ett glas och komma tillbaka och liksom stå och dansa lite. En eh, helt fantastisk konsert. Mm. Ja. Svårt att ogilla Bon Iver. Ja, verkligen. Ja. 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 Sista, då. Sista. Dave Grohl eller David Bowie. Oj. Ja, alltså... Ja, jag har... Jag har faktiskt ingen relation till någon av dem. Jaha. Jag har en jättedålig koll på Bowie. Jag tänkte att så någon gång kanske man ska sätta sig in i Bowie. Men... Jag får säga Dave Grohl då, för mm. att han har väl ändå spelat i Nirvana? Frågetecken. Ah, he looks like the drummer from Nirvana, but it, it is ja, men, men han är väl, alltså, min, mitt, Men liksom, det jag förknippar honom med är väl att han bröt benet i Sverige. Ja, och spelade, ja. han fullföljde följ, ju konserten ja. ändå. Ja, så och det jag, tycker jag, jag, jag är starkt. Det är, det är. Så det blir Dave Grohl. Ah, Ja, Okej. Okay. <laughs> oh, det var bara så, den där blev <laughs> lite spontant innan du kom. Ja, super. Vi kör några fem snabba då. Ja. Eh, vilken prisutmärkelse hade varit fräckast att vinna som artist? En Grammis mm. eller en Rockbjörn? Oh, men jag hade nog velat ha en Grammis. Rockbjörnen är väl en tidningsutmärkelse? Ja, jag... Aftonbladet ja. kanske. Ja. Mm, mm. Precis. Men jag tar en Grammis. Helst igår. Tack. Ja, <laughs> den kanske kommer. Ja, Vi ja. hoppas att Efter den här det. singeln. Ja, ja, man vet aldrig. Jag kan skicka den hem till mig. Ja. Mm. Värsta tänkbara boendescenario, då? Om du har grannar som flyttar möbler och skriker så du aldrig får sova, eller att lägenhetens väggar kan innehålla vägglöss? Oj! men Då tar jag stökiga grannar, 100%. procent. Mm. Jag, jag är väldigt eh, stor förespråkare av att man ska få låta i sitt hem. Sen behöver man kanske inte skrika, sådär, men, men eh, jag, jag blir glad när jag hör att mina grannar lever. Ja. Mm. Så lite liv ja. i luckan? Ja. Den den Vägglust är ja. ingen höjdare. Eh, hur tar du dig helst då från plats A till B vid en framtida livespelning? Föredrar du tåg, bil, båt eller flyg? Eh, oj. Det beror nog helt på vart, vart den är. någonstans. Vars, vart är vi i det här eh, fiktiva Sweden scenariot? är to Australia. Ja, då tar jag du flyget. Jag får vara så kontroversiell och säga att jag tar flyget. Mm. <laughs> nej, men, mm. eh, Malmö, Luleå? Eh, ja, nej, men, eh, ja det, är väl, det är väl fint att svara tåg för att vi ska ta hand om eh, vår kära planet. Och sådär. Mm. Eh, Men i ett, eh, ja så. Men det är också, är man många så kan det funka att åka bil. Kanske, vi kan, kan svara elbil. Mm. Vi tar en elbil. Minibuss... El, det blir en <laughs> Tesla. Jag kör en Tesla. Mm. Ja. Med bra musik. Det blir Tesla. Ja. ja. <laughs> ja. <laughs> Snyggt. Eh, vilken tror du blir årets julklapp då? Oj. Eh, ingen aning. Det är lite oklart. Va? Var, vad var det förra året? Vet ni det? Var det inte det... Stormköket? Oh, Nej. kanske. Eller det var, ja. Ja, men då, då säger jag eh, ett, ett Spotify-konto så att folk kan gå in och lyssna på min singel. Det tror jag blir årets julklapp. Det är där ja. har vi det. Årets ja. julklapp 2022. Nej, Länken till. Vad ja, mm. står högst på din önskelista? Eh, oj, jag brukar inte skriva. Jag brukar inte ha önskelista. Men jag skulle väldigt gärna vilja ha en ny gitarr. Men, men det, ja. Det kommer jag lösa på egen hand. Den vet, tomten kanske Har också kommer. en jätte, jätte, jättetrasig dator. Du, precis. Agnes, ja. nu när du går så ja. du får du ja. vår Sist. core. Åh, så har kan du två stycken. <laughs> två lika bra. Ja. Eh, sista då, vilken efterrätt väljer du? Kladdkaka med vispgrädde eller blåbärspaj med vaniljsås? Oj, nej men, eh, jätt, oj det var faktiskt svårt. Ingen stor efterrättsperson egentligen. Men, eh, men, men jag gillar kaffe. Mm. Och choklad funkar bra med kaffe, så att det blir kladdkaka. Men utan vispgrädde, för det är inte riktigt min kopp te. Ska den vara lite så här hård eller riktigt kladdigt kladdig? Den får gärna vara någonstans i mitten ja. och kall, så att den har stenat, liksom. Ja, ja. Mm. <gär> Där har vi det. Om ni bjuder mig på fika så vet ni. <gär> ja, det är bra för framtida möten. Ja, vi ska ju köra del två, vi sa ju det. Ja, ja, det, det. det ja. Kladdkaka utan vispgrädde. Ja. <gärde> <Viktigt. Ja>. <gärde> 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 Innan vi avrundar, är det någonting som du tror att eh, ditt eh, lilla entourage skulle vilja säga till de svenska lyssnarna? Eller... Nej, men jag tänker att så här, håll koll på eh, Malsoft. Eh, mm. Häng med! Eh, och så kan man få jättegärna få gå in och följa mig på Instagram eh, Det heter Agnes Skure, och på Facebook och på Spotify. får man också jättegärna gå in och följa. Eh, för att Malsoft kommer också spela i Västerås. Vi har inte spikat datumet än när vi spelar in det här. Mm. Eh, men jag kommer att posta om det i mina sociala medier så fort som, så fort som möjligt. Så håll utkik helt enkelt. Visst, håll utkik. Jag hade en sista fråga bara. Ja. Om det är okej? Okay. Ja, absolut. Hur eh, kom du i kontakt med Tillbergpodden? Eh, jag blev faktiskt tipsad av min eh, mor som, och sen så hade jag lyssnat på ett avsnitt eh, också med en... Det, nu ska jag säga att jag, jag läste faktiskt också... Det här är på flera håll eh, som det har liksom gått ihop på något vis. Men eh, jag, var hemma hos, jag var så himla fascinerad av... Hemma hos min kusin som bor utanför Orresta hade de fått Tillberga-bladet. Mm. Mm. Jag var så här, men wow, får ni Men Ja, vi tillhör tydligen Tillberga. <laughs> eh, och sen så såg jag att eh, ni hade gjort ett avsnitt med Benny Selberg som är, är lite bekant. Eh, så, eh, så då gick jag in och lyssnade på, på det. Och sen så, så sa min mamma också, men du måste höra av dig till mm. massa. Eh, bra. Så nu har jag varit inne och lyssnat på, på lite mer mm. och, och mer kommer det bli. Vad ja, kul, ja. verkligen. Och jätteroligt. Jättekul att få reppa Tillberg. Ja. Ja, ja, och du har ju verkligen prickat det här som vi eftersöker. Liksom. Mm, du har kopplingen. Absolut, absolut. Eh, vi önskar dig supermycket lycka till nu i framtiden och hoppas singen blir eh, mega poppis Tusen tack. Och verkligen tack. stort lycka till. Mm. Ja, stort lycka till och vi avslutar som vi alltid gör men en varm alltid. applåd ja. från vår studiopublik. Gud vad fint. <laughs> ja <Yeah. skratt> jalla, jalla <inget. skratt> yeah. Och eh, till alla lyssnare, eh, må bäst. Så, ja, eh, så hörs ta hand om vi. er. Och fortsätt gärna att lyssna. Ja. Absolut. Och tipsa och följ. Och följ, ja. För vi kommer komma ut med fler avsnitt. Absolut. Det ja. lovar vi. <laughs> ja, trevlig lyssning. Ha det så bra. Hej, hej. hej. Tack. bye. bye.